Välkommen till ett det sista Bibelstudiumet i själva blocket eller temat om Bön för varandra. Vi har ju delat in den här långa serien om makt med Gud som det övergripande hela programserien heter, i olika avdelningar. Nu är vi inne i Bön för varandra. Och jag har satt en liten annorlunda rubrik. Du kommer förstå den förhoppningsvis när jag är klar. med de här minuterna. Älska mig mer än de andra. Innan Jesus lämnade lärjungarna efter att ha fullbordat sin offentliga tjänst i ungefär tre år. så möter han dem vid Tiberias sjön, norra Israel. Där håller han en form av sluttal till dem. Eller han ger dem en, en, en intim undervisning, nära undervisning. Och framförallt Petrus Petrus. Petrus får ju ett ledaransvar av Jesus. Och eh, Det är som att han... På något sätt, när han har det här, så säger han något mycket märkligt. Han säger någonting. av en test. Han säger någon form av ett avgörande kriterium för att kunna vara ledare i Guds rike. Och, och det här testet, eller det här provet, jag ska sagt, det, det är ingenting som man kan studera sig till på en ledarskapsutbildning. Alltså det, det finns det, Man använder inte det här testet på ledarskapsutbildningar. Man kan inte ärva det och man kan inte köpa det. Och när det gäller ledarskap inom militärmakten känner man inte till det. Och Inte heller inom politiken och inte i affärsvärlden. Så annorlunda är det. Vad är det du pratar om här? Kärlekens kriterium. Kärleks, kärlekens kriterium är ju ingen, ingen egenskap som som det talas om i, i varken inom politik, eller militär eller, eller affärsvärld. Men i Guds rike så är det ett avgörande kriterium. Följ med mig till Johannes 21, så ska vi läsa texten. Och det, det är ett litet stycke här som är så viktigt. Vers 15, Johannes 21. När de hade ätit sa Jesus till Simon Petrus, Simon, Johannes son Älskar du mig mer än de andra? Han svarade ja, Herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom, För mina lam på bete. För andra gången frågade han Simon, Johannes son, Älskar du mig? Han svarade ja, Herre, du, du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom, Var en heder för mina får. För tredje gången frågade han Simon, Johannes son, har du mig kär? Petrus blev bedrövad när Jesus för tredje gången frågade. har du mig kär? Han svarade, Herre, du vet allt. Du vet att jag har dig kär. Jesus sa, för mina får på bete. Simon Petrus, älskar du mig? Vilken fråga! Tre gånger. Jag menar, det sista en ledare säger till sina, till sina efterföljare är ju det viktigaste, eller bland det allra viktigaste. Så det är, så att säga här, det är väldigt viktigt. Och upprepar man det tre gånger, då alltså är det väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Min vän, det är väldigt viktigt om du har ambitioner att bli en kristen ledare. Och egentligen, så så är det ju så här att har vi varit frälsta en vecka längre en och annan, så har vi ju någon form av andligt ledarskap över den personen. Vi har ju vandrat lite längre med Jesus. ju Bär du och jag kriteriet älskar du mig? Får jag ställa en intim fråga till dig? Älskar du Jesus? Ja men Seriöst, gör du det? Har du honom kär? Älskar du honom? Och Hade jag haft en spegel, så hade jag behövt säga det många gånger. Sven- Hallå, Här står du och talar om, om Bibeln, du lägger ut texter. Men älskar du Jesus, Sven Alkvist? Eller är du bara tycker du det är roligt med texterna, eller står framför en kamera? Det andliga kristna ledarskapet står och faller på om vi faktiskt har kärlek till Jesus. En del människor har kärlek till sin vision, eller man har kärlek till sin organisation, eller man har kärlek till texter och utläggningar. Det behöver inte vara fel att man är passionerad för det. Men älskar du Jesus? Det är den avgörande frågan. Har du den här utstrålande... av en passionerad Jag har mött de här människorna som lite utöver det vanliga strålar av en kärlek till Jesus. O, oh, det är att få kontakt med sådana människor! I alla fall tycker jag det. Du vet, Passion är svår att dölja. Det är svårt att dölja en passion. Nyförälskade människor det går, det avslöjas direkt. Det bara lyser om dem. Lyser de om din och min kärlek till Jesus? Det, det är faktiskt en viktig fråga. Eh, tänk, tänk efter. Jesus säger någonting väldigt politiskt inkorrekt. Det är inte PK, det han säger. För, för, han, säger han säger så här. Simon, Det stod i den femtonde versens andra del. – Simon, Johannes son älskar du mig mer än de andra? Mer än de andra? Kan man, kan man mäta kärlek? Ja, Jesus säger det här. Står det inte så i din bibel också? Mer än de andra. Det säger någonting om hur viktig den här frågan är för Jesus själv. Ingenting, tror jag, har skadat Kristi kyrka, församlingen genom alla tider som alla, som avfallet bland det andliga ledarskapet. Det må vara människor som har fallit i sexuella synder, eller ekonomiska oegentligheter eller i maktkamp, och strider och själviskhet. Och... Alla... Alltså, det, det är bedrövligt, för Kristi kyrka är det bedrövligt. Sen har Gud barmhärtig, och människor som omvänder sig finns det nåd. Det är en annan frågeställning. Nu säger jag bara, Bland gemene man, därute, bland folket, de icke troende, Så är det förödande för kyrkan när vi älskade penningen mer än Kristus. Eller vår maktposition mer än Jesus. Är det så vansinnigt viktigt vilken position du och jag har, eller vilken titel vi har? Eller att vi ska synas och höras överallt? Är det inte Jesus det handlar om? Är det är en väldigt viktig fråga. Kärleken till Jesus det ska synas hos dig och mig som vanliga kristna. Och Framför allt om vi står framför en talarstol eller en kamera. Då. Jag vet inte hur du dömer andra. Men jag jag säger bara jag önskar att min passion för Jesus ska synas och märkas. Det är till syvende och sist det är det, det handlar om. Så, Vilken ledare ska vi följa idag? Jo, vi ska följa dem som älskar Jesus mer än de andra. Vi har alla begränsade resurser. Vi har alla begränsad tid. Därför måste vi vara väldigt noga med vad ger jag min tid till? Och var såg jag in mitt utsäde för att få en skörd? Jag har valt att, och min familj har valt att stödja Himlen TV7 av den enkla anledningen att vi har känt hur Guds Ande har lett oss till det. Men också, det är en väldigt bra åker. En åker som ger 30, 60 och 100 hundrafalt igen. Välkommen in och stöd oss här på Himlen TV7. Jag önskar dig en hundrafaldig skörd.